Du kan inte ta mig. Ta det lugnt, hörru. Åh nej. Craig måste ha tagit sig över till nästa dimension. Jag antar att jag är ensam här inne nu. Kittelattack! Ja! Kom igen! Varför skulle jag skratta när jag inte ens är... Kittling! Varför skrattar du så mycket? Jag rör dig ju inte ens. Det är tanken som räknas. Nu när jag har samlat ihop alla kaosbollar ska jag äntligen få min enda önskan att slå in. Nej! Inte efter vad du gjorde mot våra vänner. Okej, får se om jag fattat rätt. En taskig kille var barndomskompis med de schyssta typerna och sen blev han ond för att... Någonting hände mellan dem för typ 500 kapitel sen. Jag tror att de kom ut innan jag föddes. Vi har inte umgått så här sen du var en yttergullig liten bebis. Det har varit fint. Oh, någon knackar på dörren. Kelsey! JP! Vad gör ni två för något? Vad vi gör för något? Tänker du inte fråga som zombin? Oh, just det. Så vad hände med den? Inget. Det var bara en läskig gammal skyltdocka. Ja, ingen vet hur den hamnade i bäcken, men jag tog faktiskt en hand från dens hand. Håller ditt hus på att saneras eller något? Oh, det här? Nej, mamma och jag har bara byggt ett fort tillsammans. Ett fort? Wow! Mamma säger att det förmodligen är det största fortet i familjen Williams historia. Hur cool är din mamma egentligen? Det här fortet är helt legendariskt. Ja, min mamma är rätt cool faktiskt. Jag visste inte att hon gjorde sånt här när hon var liten. Och ja, jag skulle lätt ha bjudit in dig, men min ögoninflammation är fortfarande en grej. Det är ändå inte så att vi kan komma in. Nej, vi måste hem till middagen. Okej, vi ses. Hej då! Vänta, så JP middag? Är det här mina lakan? Inkräktare! Är de tillbaks? Va? Vad är allt det här? Williams fortet. Och du får inte komma in utan det hemliga lösenordet. Vem är ditt favoritbarn? Craig. Hur kunde du veta det? Jag har suttit i bilen i en tippbort med de här grejerna. Fientlig inkräktare! Jag lämnar jorden en enda eftermiddag. Och det är så här du behandlar din lillmorbror. Hur kom du in hit då? Genom garagedörren. Åh oh, nej, pappa. Jessica, rör ingenting. Craig? Jag måste förstärka bakdörren. Du skyddar den bärande skumpinnen. Craig, vänta. Ett litet steg för Dwayne. Pappa, se upp. Ett stort steg för mänskliga.